Nummer 11 Avslutning Paradisparken När de första judarna kom till Frihamnen stod det i tidningarna att Marstrand med tiden skulle bli en judisk stad. Så blev inte riktigt fallet och redan från år 1789 minskade gradvis den judiska gruppen på Marstrand. Några av judarna lämnade Sverige helt medan andra flyttade vidare till de tre tillåtna städerna Stockholm, Göteborg och Norrköping. Frihamnens privilegier upphävdes den 15 maj 1794. De goda konjunkturerna under det amerikanska frihetskriget 1775-1783 hade vänt i samband med freden i Paris. Och Därefter blev livet i Frihamnen ännu svårare. Vid periodens slut hade privilegierna gradvis börjat inskränkas. Levnadsomkostnaderna hade ökat och det så kallade lurendrejeriet, smugglingen, florerade. Ön fick rykte om sig att vara ett tillhåll för skojare och banditer. Frihamnen hade inte levt upp till de höga förväntningar som kronan hade ställt. Marstrand omvandlades tillbaka till en stapelstad, det vill säga en stad med rätt att bedriva import och export när Frihamnen avvecklades upphävdes också judarnas undantagsställning på Marstrand. Närheten till Göteborg innebar att majoriteten etablerade sig där. Under det tidiga 1800-talet blev Göteborg en blomstrande handelsplats. De judiska invandrarna i hög grad bidrog till stadens utveckling. Här etablerades handelsrörelser, industrier och manufakturer. Familjerna från Marstrand blev ledande i Göteborgs judiska församling och integrationen underlättades av stadens mångkulturella och politiskt liberala klimat. Det judiska livet fortsatte att utvecklas. Även om Marstrand aldrig blev en judisk stad bär ön på en rik historia om integrationens villkor. Den judiska historien på Marstrand berättar om judarnas möjligheter och begränsningar. Om relationen mellan minoritet och majoritet och om olika strategier för att hitta en plats i ett nytt samhälle. En historia som fortsatte långt efter att Frihamnen avvecklades. Så småningom lämnade judarna Marstrand och blev en del av det vi idag kallar Sverige. Ett Sverige som är mer mångfacetterat och rikare än vad många av oss tror.